Lyssna inte på lortgrisen. Kom nu, gubbar. Hur hårt ska man skrubba? Med skägget och krympa. Ska man ner i det? Måste man tvätta sig där det inte syns? Nå, bli inte förskräckta. Sätt igång. Kliv fram till vårt kar och var inte rädd. Dra sen upp din ärm ifall du är klädd. Och så ös fullt med vatten och skrubba allt du kan. Och så brrr, brrr, brrr. Ta upp ditt vål, den måste du ha. Och gnugga det noga, och när det löddrar bra, ta din hand full med vatten och frösta och fräs. Och så brrr, brrr, brrr. Det darrar av käll och skrubbar av blod. Det är lika besvärligt för liten och stor. Du är på ett kall och båten är gjort. Men där allt kommer kring liksom smått. Så plaska och stäng och låt det gå fort. Det är bra för din kropp, det är bra för din lort. Åh, oh, såna fegisar, jag blir helt sjuk av det. Snart kommer de väl att fläta era skägg med skära band och spruta på sånt där skräp som kallas arkiv. Vilka söta små näckrosor det blev av idag. Jag skulle vilja se på den som fick mig till det. Om jag inte ville. Är han inte gullig? Doftar som en petunia.